Det här är min Tesla-modell 3 och den är wrappad. Jag ville göra om den här delen för att den har en liten skada här nere. Eller skada, en liten defekt här nere där det inte är riktigt wrappat. Så frågan är om man ska wrappa om det här lilla här nere eller om man wrappar om hela. Och jag kände väl någonstans att det här är min andra wrap-panel, så jag borde kunna göra lite bättre än vad det är. Oklart hur mycket bättre det kan bli. Så jag tänker att vi försöker att vi tar bort allt det här. Och sen så provar vi och ser hur snabbt det går för mig att wrappa en hel panel. Tjena. Nej. Ett jobb? Nej, gör om. Wow, det sitter jävla fast. All right, jag har en utmaning. Jag ska prova att wrappa den här så snabbt som det bara går. Jag har klippt ut så mycket papper som jag behöver, eller så mycket wrap jag behöver. Så nu ska jag bara klistra på det och sen så hoppas vi att det blir bra. Ganska precis så mycket wrap som vi behöver. Det blir bra, vi kör! All right, nu ska vi se. Hur man börjar här då, det gör man så här genom att nu skulle jag vilja ha den lite mer hitåt. Vi får se om vi kan lösa det. Så. Nu räcker det där gott och väl. Och det bara råkade vara storm den här dagen när vi skulle göra det. Härligt. Här har vi en linje. Allt som är ovanför här. Här ska vi bara kunna lägga dit den. Så här. Nu så saknar jag min platta. Vilket är väldigt synd. Då får man använda fingrarna då. Jag förstår inte vad den tagit vägen. Alltså. Där låg den gömd. Så här. Ganska lätt. Bara dra. Dra upp här. Dra upp med det. Här kan vi behöva lite värme eventuellt. Den övre halvan klar här. Nu ska vi göra den nedre hälften, eller den nedre två tredjedelarna. Här är dock den lätta delen. Grejen är så, har man kommit hit, då är det bara att dra ner mycket. Här kan man också, om man vill, det blir lite massa märken, så kan vi bara ta bort märkena genom att värma på. Det borde gå ganska snabbt nu, för nu är det ganska lätt kvar egentligen. Grejen, det blir så här hela tiden för att man drar inte tillräckligt mycket. Man måste alltid dra åt det hållet när man liksom använder det här verktyget med. Ja, dra, dra. Värmer man så blir det lite mjukare. Och då är det lättare att dra. Men om man värmer så blir det sämre också. För då kan det, då liksom drar man ut plasten och då får den sämre kvalitet. Så det vill man inte göra så mycket. Men när det är mitten så är det okej, för det här kommer ändå sitta bra. Perfekt, då ska vi se till att vi skär i rätt och skär ut handtaget och sen är vi mer eller mindre klara. Här. Kan vi dra bort. Ska vi se när jag skär här så ser vi till att vi använder squidgen. Trycker in här vid kanten. Använder den andra sidan. Bra, hela vägen upp dit. Se till att gå upp hela vägen. Bort med den. Snyggt. Tycker man att kniven är dålig, då får man ta nytt. Så. Efter 40 minuter då är vi klara med det här. Och det känns så bra. Det är otroligt snyggt. Och jag är nöjd med alla kanter. Och på insidan alltihopa. Så ja, om det här blev svinbra. Hoppas du gillar den här videon och om du vill ha din bil wrappad så kontakta mig så kan jag wrappa din bil också. Jag kan göra det för ett bra pris eftersom att jag kan göra lite content av det också. Så ha det bra. Hej. Hörni, det
befinner vi oss i södra delen av Nederländerna. Och vi vaknar upp till att det är massa ljud utanför. Så vi tittar ut i tältet och så ser vi att de håller på att arbeta på gården då. Och vi ser ingen anledning att dra oss, så vi går upp ganska tidigt, ungefär vid 7 på morgonen, och river tältet. Det är dags för frukost, vi vet inte riktigt vad vi ska käka, så vi tar våra jordgubbar från igår och trycker i oss dem. De var lite smaklösa, men de kostade ju bara 1 euro, alltså typ 10 spänn för ett stort paket. Så vi var ändå ganska nöjda över dem. Men medan vi äter jordgubbarna så skriver jag till personer på warm showers för att eventuellt kunna få sova över oss några. Så efter vi gjort det så har vi på känden och sådär, så drar vi oss vidare. Och vi rör oss mot Belgien. Vi märker att vägarna blir sämre och sämre, desto närmare Belgien vi kommer. I östra delen och norra delen av Nederländerna har de varit bra, men nu när vi kommer till Belgien eller på väg dit så blir de allt sämre. Vi kommer till en stad som heter Antwerpen, och väl där så går en flod genom staden, så vi måste ta oss över floden. Vi kollar på kartan och så ser vi hur vi ska göra, och så ser vi att det går en väg som går från ena sidan till den andra. Men när jag letar efter bron, för jag kollar på telefonen och så ser jag, kollar liksom verkligheten, men jag ser inte den här bron, så jag förstår inte riktigt var den är någonstans. Sen när vi kommer fram till där bron skulle vara, så ser vi typ kanske 10-12 cyklister som cyklar över liksom åt fel riktning för att liksom komma över bron. Och då tänkte jag inte så mycket på det, men sen så tänkte jag liksom, vad skulle det möjligtvis vara så att liksom vägen över floden går under vattnet? Det hade inte varit helt omöjligt. Så vi bestämmer oss för att vänta på den där liksom kön då, eller alltså vänta på att det skulle bli grönt för oss, så det var ett övergångsställe där. Och sen när vi har liksom väntat typ 1-2 minuter så är det grönt för oss. Så då tar vi oss liksom åt fel riktning. Och sen ser vi liksom på den här platsen att här någonstans så borde det kunna vara liksom någon form av någon hiss eller något som går ner i marken för att man ska kunna ta sig under. Och då är det rulltrappor. Och det var lite läskigt, för att vi har ju cyklar som väger runt uppskattningsvis 40 kilo med packning och sådär. Så att hålla i den och inte få den att liksom åka ner för rulltrapporna var ju lite obehagligt. Och de här rulltrapporna var i sig väldigt gamla. Men sen så kom vi ner där i tunneln, och det påminner väldigt mycket om tunneln som går mellan Sveavägen och Humlegården, om ni har varit i Stockholm. För de såg nästan identiska ut. Men vi cyklade innan där, och det var lite farthinder på vägen, så man kunde inte cykla hur snabbt som helst. Och sen så tar vi oss upp på rulltrappan. Och då kan man se en liten video, om vi lägger den där eller där, hur det såg ut. Kommer inte så långt därifrån innan jag märker att mitt däck börjar låta lite grann. Och när vi ska ta oss över en bro, så går det liksom inte att cykla upp för den, för att det låter för mycket och det känns som att det skramlar och någonting är trasigt. Det är förmodligen hjullagret igen då, för vi har redan bytt mitt hjullager tidigare, men nu ska vi byta det en gång till. Sen när vi kommer ner från den här bron så stannar vi, och då märker vi att hjulet är helt trasigt. Jag har snackat lite grann på choklad och lite salta pinnar. Och vi bara håller på och funderar lite grann hur vi ska göra. Och vi ser att det finns en cykelverkstad i nästa stad, vilket var bra. Vi försöker cykla en bit, men det går verkligen inte bra. Det är liksom, det går inte att cykla på. Det bara skramlar och det tar i liksom på sidan. Men vi kommer till en byggnad, och längst ner i byggnaden finns det ett kontor. Så där liksom ser vi till att gå in i den här byggnaden. Och där så blir vi bemötta några som var ganska villiga att hjälpa till. Så det var ju härligt. Och de bjuder även på kaffe. Och vi liksom får hänga lite med dem, för att det var liksom spörregn utomhus. Och sen så berättade de att den här cykelbutiken de öppnade om ungefär, det var just då i tillfället, så var det ungefär om 20 minuter, och sen andra butiken skulle öppna om 50 minuter bara. Men vi hängde där och snackade lite med dem och hade det liksom allmänt nice innan det var dags att börja röra oss vidare. Och då så gick vi till den här butiken som öppnade lite tidigare, som öppnade liksom 2 var det. Och väl i den här cykelbutiken så var det kändes ganska oorganiserat, för det var liksom, det var 3 anställda. En som bara gick fram och tillbaka till olika cyklar som de hade hämtat från en annan liksom del. För det var liksom en lastbil som stod utanför, så bara lastade av massa cyklar. Så han skulle dra in de här cyklarna till verkstaden. Och så var det liksom en kö som var till disken som låg längst in i butiken. Och vi försökte liksom få hjälp med något, men det var ingen som kunde hjälpa oss. Utan de hade liksom, var upptagna med sitt egna. Så vi fick bara stå i den här kön och vänta.
Och tiden gick liksom, det gick en halvtimme. Så Viktor passade på, men jag åker till den andra här cykelbutiken. För att den här butiken liksom, de tar ju väldigt mycket tid på sig. Och så gjorde, så fick det bli liksom. Så han tog sig till den andra cykelbutiken och jag stod kvar där. Och när jag hade äntligen kunnat komma fram till liksom, till han som stod i disken längst bak i butiken. Då så hade Viktor sagt att de har säkert någonting här som du kan få. De har säkert ett nytt hjul som de kan lösa det här borta. För att samtidigt så hade jag frågat honom och han sa att de behövde ungefär 3 dagar på sig innan de skulle få klara med min cykel. Och för övrigt så befann vi oss i en stad som heter Lokaren just då i alla fall. Men då så, då kände jag så här, okej, men det är inte värt att lämna in den och vänta 3 dagar. Det är ovärt på alla olika sätt. Så vi tar oss till den andra butiken, så det gjorde jag. Och väl där så sa de att de skulle kunna lösa ett nytt däck liksom, och lägga på däcket helt och hållet för 70 euro. Så 700 spänn, drygt, kanske närmare 800. Och det kändes så, ja, visst. Men han ville bara ha 50 euro för däcket, eller hjulet, själva fälgen. Så han ville ha 20 euro för att byta. Jag tänkte, nej, det där kan jag göra själv. Och då bara, men ge mig 5 stjärnor review på Google Maps så ser jag till att ni får det för 60 euro. Vi bara, okej, gör så. Men sen så, när han bytte det, liksom, ja, fälgen på hjulet, så tog det ganska lång tid. Och ja, det är liksom, de gjorde inte heller så himla bra. De var väldigt snackiga där borta. De ville väldigt gärna prata. Det var som att de inte hade så mycket arbete just den här dagen. Att vi kom dit var liksom ganska bra för dem. Men väl när däcket var på och sådär, så märkte vi att hjulet liksom var lite ovalt. För att själva däcket satt inte rätt på fälgen. Så då liksom försökte jag hjälpa dem på något sätt. För då hade jag ändå lärt mig av den här förra personen som vi träffade för några dagar sedan. Som, när vi också byggde hjulet. För jag såg hur han gjorde. Han gjorde det på ett väldigt bra sätt. Så jag liksom tipsade han som var på cykelverkstaden. Så man kanske måste göra sådär. Det är bara tips från mig liksom, av erfarenhet. Men hur som helst så blev vi klara. Vi hade varit liksom i den där butiken en timme, så det hade gått ungefär nästan 2 timmar på den här dagen bara för att jag skulle få byta mitt cykel. Vilket egentligen inte är så mycket, men det tog väldigt mycket från vår dag. Och sen då så skulle vi åka vidare och då fanns det lite olika vägalternativ. Jag ville ta den som var på kartan, den kortaste vägen. Men Victor ville helst följa GPSen, det som var rekommenderat. Han ville åka förbi en stad som heter Gent. Men jag kände bara, nej, men vi åker bara här emellan. Det blir mycket smartare, för att Gent låg ganska långt norrut. Vi skulle verkligen snett söderut. Så fick honom att gå med på att följa min väg. Det var inte så bra. För att vi kom igenom små städer som var svåra att hitta. Det var många svängar. Och sen kom vi fram till min värsta fiende, Kullersten. Kullersten i flera kilometer, närmare en halv mil Kullersten. För i Tyskland så fanns det Kullersten lite här och var i olika städer. Men här i Belgien, då fanns det Kullersten överallt. Alltså det fanns verkligen överallt. Och var det inte Kullersten, då var det betongmark. Och mellan varje betongplatta som var liksom så här, det var ett hål. Och cyklarna i cykelhjulet liksom åkte igenom det hålet hela tiden. Och man kan tänka sig att okej, det finns en bilväg och så finns det en cykelväg. Men den här cykelvägen, det var ännu sämre än bilvägen. Alltså för bilvägen hade stora betongplattor, men cykelvägen, den var mycket mindre. Och det var nästan större hål mellan dem. Så Belgien och deras vägar, det är liksom inte kul. Det var inte något så nice att leka med. Och det var även någonting som vi snackade med så mycket om på cykelverkstaden. Att Belgien har otroligt dåliga vägar. Otroligt dåliga vägar. Och det är nästan lite skämmigt. Det var någonting som jag kände när jag var i Belgien. Att det känns så mycket fattigare här än vad det känns i Nederländerna. Och när vi cyklade på de här dåliga vägarna så fick jag reda på att vi kan få sova hos några i ett stad som heter Tournai eller någonting. Och den staden låg på gränsen till Frankrike. Vilket var väldigt bra, för då hade det inte varit så långt kvar till Paris dit vi skulle. Och det som var så tur var nu att vi kom till en flod, en å typ, där det fanns en cykelväg som gick längs. Det var inte det bästa underlaget, men det var bättre än förväntat. Och det var mycket bättre än innan, för det var asfalterat. Men det var också var det lite rötter som stack upp här och var, som man var tvungen att akta sig för och kanske bromsa in till och med, för att de var liksom stora vissa rötter. Men det gick att undvika de flesta genom att åka på kanten liksom. Så det var väldigt bra. Och vi tog oss längs den här ån då, det är säkert
3-4 timmar. Stannade varje 45 minut, varje tre kvart liksom. Och käkade choklad och sådär som vi hade med oss. Vi hade köpt choklad för 1,6 euro. 4 stycken chokladkakor för 1,6 euro på Lidl. Det var otroligt billigt tyckte jag. Vi tog oss den här, längs den här floden och det var lite industrier ibland. Och det kom en plats där vi var tvungna att åka väldigt nära de här industrierna. Och sen så blåste det väldigt mycket därifrån. Och det luktade verkligen skit. Och samtidigt som det luktade skit så kom det liksom någon, så här, någon form av liksom... vad ska man kalla det? Kanske någon så här, flagning. Liksom. Det kändes som att det var små, små bitar av någonting. Och det luktade skit. Men vi tog oss förbi där. Det kändes inte så bra. Men det var lite roligt ändå. För att det som är lite jobbigt kan ändå vara lite roligt. Och ge en ett gott skratt ibland. Så det var ju liksom inte i hela världen. Och när det var en mil kvar så stannade vi och la oss ner på en bänk vid floden. Bara för att vila. Vi kände att det behövdes. Vi var så trötta då liksom. Vi hade siktat väldigt långt och ganska intensivt. I och med att vi hade så mycket tid att ta igen. Och vi ville inte komma alldeles för sent till den här familjen som skulle ta emot oss. Eller det här paret som skulle ta emot oss. Eftersom att det hade varit ganska oschysst att bara komma dit och bara vi ska sova här. Och sen sticka tidigt på morgonen. Men de frågade också om vi vill ha någon mat där. Och då kände vi så här, ja det kanske inte. Vi kanske kan göra vår egen mat. Så vi köper någonting innan vi kommer in liksom dit. Men problemet var att alla butiker hade stängt. Och skulle vi åka till en butik som är öppen behövde vi ta en ganska lång omväg. Så vi gjorde aldrig det. Men ja, vi tog oss fram in till staden Tournai. Och sen så när vi kom fram till adressen dit vi skulle. Så skrev vi på telefonen att vi var där. Och de kom ut och bemötte oss. Och vi kom in och parkerade våra cyklar och berättade att vi gärna skulle liksom vilja duscha. Och sen kanske käka lite grann. Om det fanns liksom. Och sen fick vi reda på vilka de var. Och de gillade att pyssla och de var händiga. Och de hade liksom en egen verkstad i deras lägenhet. De var allmänt trevliga. Den ena, det var en man och en kvinna. Den här kvinnan såg ut lite som en man. Och det fick vi höra ganska mycket av min syster då. När jag skickade hem en bild på dem. Och de bara, är det två män? Är de liksom homosexuella? Vi bara, nej, det ena är en kvinna. Men den här mannen i alla fall, han berättade att han sa att ge mig en banan och jag kan göra vad som helst. Det var hans citat liksom. En banan kan jag göra vad som helst med. Så det var lite intressant. Men de hade i alla fall lagat en pastarätt med lite grönsaker, vegetariskt liksom. Och vi hade liksom en trevlig stund innan klockan rann iväg och klockan passerade liksom. Ungefär 10:30. Och när vi skulle sova så fick vi sova på några upplösbara madrasser och Victor fick sova i soffan. Så det var en lyckad dag ändå. I och med att vi fick komma hem hos några och sova där. Så det kan jag ändå rekommendera att om du skulle cykla iväg någonstans och liksom, ja, och jag tycker att det är jobbigt så där, så försök använda någon app så där så att du kan få sova hos någon. För det är väldigt bekvämt att bara komma hem hos någon som tar hand om en, som förstår att man har haft det rätt tufft liksom under dagen som varit. Men det var allt för dag 7. Nu är det inte så många dagar kvar, det är 2 dagar kvar. Och sen så är vi framme i Paris. Så om du tyckte det var intressant så får du vara med och kolla imorgon också. Ha det bra, hej! Okej, det är dags att köra lite BMW M3, let's go! Vad kör vi någonstans? Är det sprint igen? Okej. Jag är redo. Det här blir nice. På med lurarna. På med the game. All right. Ska vi se. Ja, men det är en gammal M3. 4 varv. Kör vi som innan vi gör. Det här är lite jobbigt för att... Jag körde Z4an som är framför mig, då var jag snabbare. Nu är jag betydligt långsammare. Det här känns inte rättvist. Ska jag kunna vinna det här fast jag är långsammast? Ursäkta. Jag behöver inte vinna, men jag behöver komma topp liksom 3. Det här känns som en omöjlig uppgift. E92, det här är inte den bilen jag borde köra. Jag borde köra den här blå bilen som är framför mig.
fast på det, så jag är så här än så länge liksom. Jag har inte, jag har liksom en tendens om att vara sist. Första liksom öppningen när jag spelar med olika spelare, men eller med olika banor eller levels och sådär. Men så här långt bort vill jag inte ligga. Och varför ligger den andra bilen som är lika gammal som min sist just nu? Det känns ju bra ifall den skulle ligga först, så man liksom har fattat att den här bilen är okej, men den här bilen verkar suga. Så jag tror att vi kommer behöva köra om det här. Jag vet inte hur jag ska, på något sätt ska ta mig fram för dem. Vi har ju inte direkt bättre än dem. Så det här var ju inte så kul. Ja. Vet du vad? Vi måste börja om. Okay. Kan man på något sätt få en bättre tid genom att man gasar bättre än någonting? Vänta. Okej, okay, jag ska prova en sak nu. Jag ska prova bara att köra typ rakt in i något, så jag kanske får en tredje plats i början. Och försöka hålla den platsen, för det är det enda sättet jag tror att jag kommer kunna kappa dem. För de är otroligt mycket före mig. Åh, herregud. Ja. Ja, nu börjar jag om. Prova en gång till. Det där var typ det enda sättet som jag tror att jag kommer kunna vinna det här. För annars är det faktiskt helt omöjligt. Den här bilen var inte direkt den snabbaste, den verkar vara den långsammaste. Det ser ut som att den börjar trea, den som är liksom likadan som min bil. Och de andra bilarna är betydligt snabbare än de åker ifrån. Hur gas är fullt, så jag vet inte liksom hur den skulle gå. Kanske man kör sådär. Får ju sticka! Alltså skämtar du? Varför ligger du bara framför mig? Oh, okej. Okay. En gång till. Nu kör vi på riktigt nu. Innan var bara liksom lite skoj. Okay. Nu blir det på riktigt. Det känns som att min bil startar också typ så här en handskott sen den andra. Jag förstår inte. Så här ska det inte vara. Det ska vara lätt. Jag ska bara kunna känna att den andra är min level liksom. Nej, det där går inte. Det där, lite konstigt att den reagerar så där. Jag borde inte trycka, komma liksom bakom den. Jag borde bara trycka åt andra hållet, tycker jag. Ska jag sätta på första som är etta. Det kommer komma en sån fart att det känns orimligt att det skulle gå, men kanske. Men nu är de helt tokiga, alltså, de försöker täcka så att inte ska kunna köra rakt framför dem. Oh my god. Det går inte att komma ikapp dem som är högst upp eller längst fram. Den här bilen suger. Jag kommer aldrig klara om jag inte gör så här. Men jag kanske kommer trea om jag bara kommer och lägger mig på han som ligger trea. Och sen försöker jag ligga trea hela loppet. Då kanske det går. Men för att innan körde jag med Z4 BMW, och då gick det precis. Men de försökte komma ikapp hela tiden. Om jag har en sämre bil nu kommer jag aldrig klara. Jämplaceringar och sådär. Så ligger den här likadana bilen. Kanske kan du titta på den här kurvan. Okej, okay. Om jag utnyttjar dem så kanske jag kommer att komma ikapp dem. Men det är svårt att göra det eftersom att de är bedömda så mycket snabbare.
Okej, men bara försvinn snälla. Det ligger fyra. Åh, jobbigt. Jag kommer nog inte kunna... Eller kanske nästa kurva. Eller inte den här kurvan. Men den kurvan så kommer den här till raksträckan. Det var en perfekt kurva. Kom lite för långt ut där. Det var okej. Nu då så får jag begasa fullt bara. Hoppas på att de... Eller jag kan ta ut en, för då kommer jag komma tre. Det är jäkligt långt före. Ser du inte om det här jobbet? Annars har jag ingen chans. De är så mycket före. Det här känns inte helt som att det här är mitt, min bana direkt. De ligger så sjukt långt före. Jag ser inte någon möjlighet för mig att komma ikapp dem. Speciellt när de drar ifrån mig från långrakan. Så jag tänker så här, går det inte nu så kommer jag behöva starta om. Vilket jag tror jag kommer göra för att det här är långt före. Nej! Okej. All right, en gång till. Men det här var bra. Det var bra idé. Synd att han låg före mig så där länge. För att hade han bara åkt ur vägen, då hade jag kunnat komma ikapp honom sen, tror jag. Men det är det som jag tycker är konstigt. Jag tror inte man kan spela så mycket bättre än vad man gör. Alltså speciellt för att komma ikapp dem. Och varför skulle det vara så att man inte skulle kunna göra det? Alltså det känns orimligt att de skulle göra en nivå som är så svår. Med tanke på att de här time-grejerna, de är ju busenkla. Hur knuffar han mig? Den där AI-botten alltså. Dum AI-bot, okej. Okay. Hoppas mina hudrat ligger rätt. Annars känns det som att det ligger rätt. Alltså jag blev lite trött på det alltså. Det här är inte som jag hade tänkt mig. Det här är en omöjlig nivå, men att det var så här svårt, det tror jag inte. Så, ursäkta. Alltså, jag fick inte studsa på dem. Och varför var de långt före nu? De låg så otroligt långt före jämfört med gången innan. Så det är någonting som är lite konstigt. Ibland är de lättare, men de är svårare. Undrar verkligen hur datorn tänker i fall liksom. Om man åker på ett visst sätt, om man är snabbare eller långsammare. Men, alltså, vad är det där? Och jag är igenom hans bil. På riktigt. Ja, jag fattar att de inte förväntar sig att jag ska göra så, men ändå. Okej, det är min plan. Jag försöker hamna på nummer 4. För att nummer 2, 1 och nummer 3, de märker som att de är alldeles långt fram. Och än vad jag gör så kommer de att få mig att bugga ut eller någonting. Så om jag nu bara kör, försöker ligga mig på nummer 4, så kanske det går. Sådär. Exakt. Nej! Bottarna ska inte tackla ut mig. Bottarna ska inte tackla ut mig. Jag förstår inte hur den gör det. Jag ska bara kunna lägga mig där och sen ska kunna komma framför mig. De ska vara rädda för mig. Okej, okay, helt rakt. Det går bra. Kom igen. Ram, 103. 130, 142. Tack.
Och så nu kanske jag kan lägga mig på insidan på han som är framför. Så det är tre kvar. Vilken bra kurva det var. Och den kurvan gjorde han så. Han gjorde också ganska bra. Det känns som att jag... Nu tror jag de är ifrån. För de har bättre bilar än mig. Det här är inte rättvist liksom. Han som bakom mig, han bara kör ju fan 30 km snabbare än jag gör. Skulle behöva ta... Var lite närmare så skulle du få sug. Alltså 40 km snabbare än jag gör. Ser ut att tunna på för det. Alltså du åker så otroligt mycket snabbare än vad som är rimligt. Han gasar upp från liksom 60 till 80 på typ 2 km eller 2 minuter, 2 sekunder. Alltså hur? Hur? Skämtar du? Hur är meningen att du ska kunna köra spelet om han är så mycket snabbare än mig? Nästan in i refugen där alltså. Jag låter få lite sug. Alltså jag ligger i sjua nu. Hur? Hur är det du tänkt att jag ska vinna det här? Ja, vi får börja om. Tråkigt, men... Det är otroligt svårt här. Men jag vet hur jag ska göra. Okej. Först bara längre på fyran. Och sen så kommer om nästa kille på nästa kurva efter det. Och därefter så är det bara att hålla tredje platsen. För att komma för bättre än tredje, det är ju nästan helt omöjligt. Oavsett hur perfekt man kör. Nu måste vi bara se till att vi
inte släppa förbi dem, vilket kommer vara svårt, men om vi tacklar dem så kanske går. Ursäkta? Hur gör han en perfekt kurva där? Det där gillar jag inte. Det där gillar jag verkligen inte. Nu kommer de dra ifrån så fan. Får hålla på att dra ifrån, de kommer ju bakom mig också. Äckliga. Äckliga som... Som du sa, alltså, så jävla strängbralla alltså. What the... Den här kurvan är bottarna dåliga på, för de bromsar där jag inte ska bromsa. Så det är enda stället där jag liksom kommer kraft upp. Här åker de skitsnabbt från ingenstans. Det ligger fyra, så vi måste ta den här kurvan för oss. Jag skulle slå förbi den här... som jag bakom mig. Jag hade kunnat blocka honom. Nu känns det som att det är helt omöjligt att ta i kraft. Oh yes! Det var en bra kurva. Men bottarna bryr sig inte, för de är ännu bättre. Okej. Okay. Bara låt den köra om, så kan vi utnyttja honom sen. Förhoppningsvis så kommer det gå bra. Det är inte att man ska lyssna på det. Nej! Alltså, falla inte. Vill inte det här. Oh my god, vilken kurva! Nu kör vi på riktigt här alltså. Alltså, tänk om jag kan vinna. Nu lägger jag på insidan av den här killen. Och vad jag vet så är snöret dåligt på kurvan som kommer när som helst här framme. Det där kurvan var skitbra. Den där kurvan är snöret dåligt på. Här, där också. Men även om de är sämst på den så är de för grymma på den här, så det är det som är jobbiga. Men ändå så håller jag ganska bra pace bakom honom. Men nu drar han ifrån. Hur gör man nu då? Nu så kommer jag inte att komma ikapp honom. Men frågan är ifall jag bara ska strunta i det faktum att jag inte kommer att komma och bara hålla de här bakom mig istället.
för att det där, om jag ska ta honom, då kommer jag verkligen behöva riskera allt. Men kom igen, din lakritspuck, du har väntat på mig. Oh, han tacklar ut mig! Vad har du på med? Bra! Skämtar du med mig? Vad är det för aggressivt spel? Det är bara jag som försvarar sådär. Okej, bra. Det här är okej. För nästa kurva är den dåliga på. Så då kan jag utveckla på honom eventuellt framför. Jag äter det nu, då är jag dock körd. Okej, så vill jag lägga oss på insidan. Nice, så går det bra. Stabil tredje plats. Hur kommer jag hålla ut drygt två varv nu då? Det känns inte bra det här. Två nu har han tänkt liv, alltså. Bara för att han har lagligt spruk, kanske. Jag känner att ingen har gått in i kurvan här. Ska han inte få göra det. Men alltså, varför gör man ett spel där man måste tackla ut dem? Det känns inte rimligt. Den bromsar ingenting! Vad är det här? Det är sjunde plats igen. Men bara låt mig komma förbi den här igen. Men ska jag hålla mig till plats. Härligt. Den här kurvan kanske kommer att gå bra. Med tur. Så sök. Jag är helt fort från. Synd alltså. Det här behöver jag inte få. Jag vet inte om jag kommer att greja det här. Alltså, det här känns inte rimligt. Jag måste ha en shortcut. Okej, watch me. Vad heter jag med? Jag får bara ta den. Så vi fixade kameran så att den skulle filma lite vidare. Det här tog längre tid än vad jag trodde. Det här tog väldigt mycket längre tid än vad jag trodde. Det här är inte nice. Men vi får köra vidare. Det finns för grejer här liksom. Alltså, hur? Alltså jag får ont i mina hälar. För jag har mina fötter liksom på... pedalerna och sen liksom hälarna på brädan som där pedalen sitter fast. Och det gör ont nu alltså. För jag har suttit eller haft hälen där så länge. Vi
egentligen ganska smart att tackla ut dem, för att då kanske de rivar. Och tar jag de svåraste så är det bara nätter kvar. För grejen är, så tar jag den här blåa och blir av med honom. Då är det chill. Då är det skogen strist. Eller hur? Nu finns det inga som är liksom väldigt såhär, som jag är väldigt rädd för. För att de två snabbaste längst fram och de näst två snabbaste, de är bedömt sist av alla om de inte har liksom livat gamet. Nu är den här Z-fina zon bakom mig och den är inte så brutalt snabb. Det är inget hot direkt. Intressant, om man tar en shortcut så kanske det man ska göra. Nu kommer man inte kunna göra det längre, men det verkar som att det går att köra en shortcut. Och då, om man bara lägger sig längst fram så kommer de inte komma förbi en. Ja. Shit, den där äckliga BMW är bakom också. Man behöver bromsa mycket tidigare än vad man tror det här. Alltså. Det finns inga snack om saker. Det här är mycket bättre. Härligt. Nu kommer jag bra här, så kommer jag komma dra ifrån lite grann den här kurvan. För den, de har ju gjort så att det är för lätt. Ett halvt kvar, vi ligger trea, det är det vi behöver ligga. Så länge inte den där blåa BMW kommer om så är det lugnt. Kommer han om så tänker jag att vi tacklar ut honom på bästa möjliga sätt. Okej, han behöver inte tackla ut egentligen, men den här killen som är bakom mig nu, det är han som är usch vad läskig han är. Alltså, vi har två äckliga BMS bakom oss. Jag kommer inte kunna tänka på båda två, för den här mörkblå är också väldigt snabb. Så här kör jag om den andra killen nu. Kör runt kurvan ner typ 55 km i timmen. Funkar, inte alldeles för långsamt. Härligt. Det var brutalt dåligt. Lugnt. Ligger lite efter. Så man ser dem framför. Alltså jag kör ju inte så bra, men jag måste ju verkligen tänka på att jag inte ska släppa förbi dem. Det som är jobbiga. Annars hade jag nog kunnat köra lite bättre, men nu måste jag alltid täcka dem. Då kommer jag in kurvorna lite sämre och då så drar de dem framför ifrån. Så det är... Jag behöver den här bronsplatsen. Det är det jag behöver. Då är jag nöjd. Bra, inte några broms där utan bara gasa och släppa lite grann. Shit, man försöker. Sjukt jävla. Så försök inte ens.
var. Han kom före mig. Åh herre! Jesus namn alltså. De tre bilar som försöker köra om mig nu. Han snabbast, okej. Okay. Okej. Okay. 4 000 alltså. De nosar verkligen i min häng, de vill köra om mig. Och jag vet inte varför de programmerade så här, fast det är väldigt obehagligt. Det är en kurva där jag kan gå ifrån. Det är inte nice. Han åker ut, det är bra. Se här, han kommer nära mig. Får de där, jag får bara inte hinna kurva. Här brukar också de vara brutalt snabba. Så se till att blocka dem. Kommer nära. Bra, bara släpp gasen. Det går fullt. Kommer köra köket där, får han inte. Nu kommer man försöka köpa insidan. Se till att vi håller den också. Okej, nu håller vi på insidan så borde det vara lugnt. Kom igen. Det här kan inte gå fel. Om inte alla försöker köra om mig nu då. Men det känns inte så. Jag tror inte de har tid för det. För att nu kommer vi i mål. God. Hur gick det till? Herre Jesus! Yes! Okej, vi klarade det. Vi klarade det. Det här är bra. Och jag fick en brons. Det är jag väldigt nöjd med. Tack så mycket. 25 sekunder efter. Ja, det blir inte så bra. Men bronsmedalj. Tack så mycket. Yep, I know it, bro. Ja, men tack så mycket för att du kollade på den här videon. Vi ses imorgon och nu spelar vi en annan nivå. Det blir bra. Hej då.